diablo. Inte en gång till. Alltså, jag ska visa vad jag gjorde. Jag kom springandes. Jag rök inte den. Jag knuffade den inåt. What the fuck? Och utåt. Men bara inåt. What the fuck? Ja, nu rätt att säga. That's it. Det här hissen byggt 1965. Hon ville skrämma oss, va? Okay.